Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Den här videon spelades in typ 10 minuter efter den förra Forge of Empires videon som vi gjorde. Ja. Och nu är vår ryttarstall äntligen färdig. Men de första trupp tar en timme att göra. Just det, du skulle väl kriga idag. Ja, det ska jag. Ja, och den här är klar. Nu ska vi se vad jag kan konkra för land. Kör den, attackera och... Attackera. Vi kör, jag brukar köra infilt. Nej, den här är rätt så bra. Nej, det är rätt så enkelt typ dem. Tre krigare, en ryttare och en spjutkämpe. Där kan vi ja, ta ner. Jag har ju tre krigare, tre spjutkämpar och två ballistor. Där kan vi klara ner. Där kan vi klara ner. Vi kör inte det där för det kostar så himla så mycket nu. Och vi vill bara försöka... Okej. Okay. Och du, den här verkar vara enkel. Allvarligt, han börjar med att skicka sin ryttare in i strid. Du, det finns autostrid där. Autostrid där nere fanns. Men vi sitter inte på där. Nej, det är roligare att höra själv. Vi kommer andra och bygger en linje där fram. Ja. Och sen kommer andra... Nu kommer han, en spjutkämpe. Ja, men också. Jag tror att han kommer skicka fram en till spjutkämpe. Jag vill skicka upp honom dit. Han hade bara... Du vet att det där var den enda spjutkämpen han hade. De andra är krigare. Det är väl min tur nu. Ja. Går du fram med dig dit? Jag splittade upp en dit. Oh, nu snart du våra blistare. Ska jag skicka av där på? Snart. Det är din och sen din igen och sen ballisternas tur. Men det är din tur. Okej. Okay. Jag skickar en till förstärkning upp dit. Boom. Nu är det min. Får jag skjuta en ballistare? Du kommer ju få skjuta den här ballistan. Jag kör... vi kan ta han. För den där skadar väldigt mycket. Din tur, och så har vi listan. Jag tar också ryttaren. Ja. Den där dog inte där. Nej. Åh nej, han skickade fram sin ryttare. Jag sa ryttaren var inte så ska bra. Ska vi anfalla honom? Ja. Jag anfaller dig. Åh nej. Åh, oh, den där var stark. Bam. Ba-bam. Dead. Din tur. Dig. Ja. Och vi vinner det här. Nej. Jag har ändå lite krigare och spjutkämpar ifall på dör. Vi skadar oss rätt mycket. Då kan vi bara skicka fram dem. Och så har du våra ballistare. Ja, där är våra ballistor. Nej, en av våra dog. Är det din tur? Nej, det. Ja, då tror jag. Jag bara skickar dig dit. Han är förkärkning. Och kör den. Och nu är det ballistare. Jag skjuter. Nej, det var inte blistaren. Och där dog en till. Skjut honom. Boom. Där börjar gå till deras sida. Anton. Ja. Vi måste väl ta honom. Han dog nog fan. Babush. Från baksidan. Ja. Från nu. Där dog en till. Men vi, nu är det vi som börjar vinna. Ja, om vi kan få in våra ballister igen. Det är nästa gång som är ballisterna. Då skjuter jag en ballist, sen får jag skjuta en. Ja, kör. Och nu är han ju rört och tjö. Dead. Kababush. En versus tre, tror jag. Ja, boom. Yes. Victory! Ja, jag tror vi har fyra över. Vi har några över. Ja. Min conquest lyckades. Jag ska titta lite på armén. Du vänder på våra ryttare. Vi har tre, men vi kan bara ta och lägga in en. Ryttarna var ju faktiskt ganska dåliga. Ja, jag såg ju det. Men vi kan ändå bra ha dem. Ja, boom. Boom, och så kan vi... Den här kan vi ta minus på. Och sen så kan vi... Först träna, och vi har massor att träna. Vi tränar honom. Vi tränar den. Se vad du vill. Oh, yeah, nu fick vi lite pengar. Vi väntar på att vår ryttare ska bli färdig. 50 minuter. Men vi fortsätter den här videon lite längre. Vi gör den här typ 20 minuter lång. Men jag kan max lägga ut sådana som är 15. Men då gör vi den här exakt maxet. Ja, typ 14.59. För, ja. Så.
du kan ta och träna då som finns. Lägger i en enhet. Så tre vi... nya enheter. Jag tror vi håller ju på. Sen är det två till som kan. Yes, den här är klar. Den här är ju klar. Men den där. Snart så håller vi på med. Tröjnor en tull. Snart ska vi fortsätta vara på en fest eller? Jag tror ej, den där är klar. Vad? Forskningspoänget. Yes! Kommer vi få ett nytt landområde? Snart. Yes. Vi måste ha, vänta, vad är klockan om 30 min? Då är klockan lite så... Du kan, när du bokar hem så kommer jag få ett nytt landområde. Jag ska fråga pappa om jag kan få ett landområde blir färdigt. Ja, för om 30 minuter så är klockan typ halv tre, så... Ja, du vet att du kommer höra det här på videon. Ja, jag är snart ju tidig medeltid. Men ska vi kolla när vi får börja använda pansarvagnar då? Ja du, det är rätt så lång tid. Vi är inne i sen medeltid. Kolonialåldern. Jag vet varför det heter kolonia. Då får vi musketörer. Ja, musketörer. Men jag vet varför det heter kolonialåldern. Kolonier. Ja, kolonier kan vi få. Ja. Det behöver vi kan bygga städer på andra områden. Industriåldern. Ser man också. Industrialisering. Gevär. Men vi vill ju ha pansarvagnarna. Det vill vi. Ja, det, jag tror vi får det i. Kanske progressiva eran. Vi tittar i slagträning. Pansring. Här. Landskepp! Det där är ett landskepp! Det där. Landskepp! Jag tror vi i moderna tiden kanske får något. Oh my goodness! Det där är en pansarvagn. Det där var vi längtar efter. Och vi får det i moderna tiden. Men ska vi kolla? Wow! Vänta, titta här. Hollywood! Dygnet runt service. Hollywood. Hollywood. Vad är det här? Åh, det här får vara smart. Ja. Baby boom. Det här var fast på lite. What the heck? Bort är freaking Hank. Mer pansarvagnar. Moderna stridsvagnar. Och det här är? Förortshus. Jag vill kolla vad är... Oh my goodness. Bazooka! What the heck? It's going on here. Här finns det grejer att kunna låsa upp. Men Anton, jag har en idé. Jag tycker vi kör så vi kan få alla pansarvagnar. Ja. Jag vill se landskeppet rulla in i stridsfältet. Ja, vi försöker jobba åt ett håll. Alltså, vi vill ha pansarvagnarna ju. Jag tror om typ något, om jag inte raderar minnet igen, då så alltså kanske om typ ett år kanske vi har det. Då kanske vi har landskepp i alla fall. Ja, och sen typ en månad sen så kanske vi har pansarvagnen. Men landskepp är det här som hade julband över hela sig. Men det har tagit typ en vecka att komma till järnåldern. Längtar du så vi får det här? Fästning du ja. Då får vi dock ny väg och en expansion. Titta det här. Hågskytte. Ja, där vill vi ha. Slakteri. Snart har vi ju fan slakteri. Man kan också ha slaktat några djur. Ja, och det där är en sån som det inte kostar något att göra med. Så man kan göra det där helt gratis. Då kan du bara få... Vi vill ha den djur. Ja. Slakteri. Vad är det här? Pröjning. Vänta. Vad är det? Badhus. Vad är det här? Befästningsordning. Ja, det är regler. Ja, lektionerskursen. Matematik. Va? Ballistaläger? Matematik? Ballistaläger?
Vi går ut och kollar på den här är redan 9 minuter lång. Vi fortsätter lite. Mm. Där är klart. Nu då vi kollar lång tidsskillnad på våran 49. Jag ska se, har vi något som... Nej, inte riktigt. Vad är det här? Just det, kastarlägret. Om 24 minuter så har vi en till sån där kastar som skjuter. Men ska vi, ja, ska vi fortsätta vara från fest? Va? Vi fortsätter vara från fest. Ja. Armén här. Vi måste anfalla. Vänta. Jag har en liten grej. Armén. Vi vill ha en kastgjuterna. Jag ska ta bort den och lägga in den istället. Så drar vi den. Vi har tre krigare och tre spjutkämpar. Det här är exakt samma grej som förut. Vi tar anfallare. Ja, det gick ändå väldigt, väldigt bra förra gången. Ja, men vi förlorar några män. Vi förlorar ett par män, men det gör inget. Det är därför man har sån där. Ska vi ta pengar igen eller resurser? Resurser. Ja. Attackera. Den här kan vi faktiskt ta lite. Ja. Vad är det där? Slungar grejer. De kastar sten. Men vi gett oss en derivansch. Jag tror att den här armén kan vi vinna. Allvarligt, varför använder man ryttare? Två ryttare. Tre ryttare! Nu är det vår tur. Nu chargear. Nu tar... Nu så gör vi det. Jag använder ballistarna när du trupper. Hur låter det? Bra. För du är så bra på honom. Han går direkt in för att anfalla våra trupper. Ja, men det är synd om en grej. Nej! De blev starkare när de gjorde sådär. Två plus i skydd. Plus till i skydd. Nu är det min... Nu är det din tur. Nu är det din tur. Jag tror jag vill nästan förstöra honom. Babush! Han är ändå... Det är Babush! Ändå. Nästan död! Sen kan du... Ja, för tusen jag... Ja. Nej! Han förlorar, vi har förlorat, men han har inte. Och man såg det där. Av ett slag så gick... Wow. Vi har redan förlorat två män. Ja, där går det inte bra. Nej, nu går det bra. Våra konkvester är misslyckat. Dead. Nu börjar vi vinna. Nu går det... Och den där slunggrejen hatar jag. Och den ska jag försvara med blistare. Mina hästar kommer inte klara sig. Där. Herr häst, du kommer då. Yes, nu är det din tur. Allvarligt. Blist, hej då. Ta ett steg till fejan. Ja, en till. Och en till fejan. Yes. Konkvesten lyckades. Två dog. Det var bara spjutkämparna som dog. De är ganska lätta. Ja, och vi har ändå två till spjutkämpar. Ja, våran konkvest lyckas. Armén. Ni skadade byts ut. Här. Nej, värdelös. Här, och vi tar ut den och så kan vi ta och träna en. Och jag väl, ja. Tränar ett par till. Ja, och sådär. Och då kommer vi ändå få klart ett uppdrag. Vilket är det uppdraget? Det här. Det kan göra tre nya enheter. Och där får man om man liksom... Vad får vi för det? Då får vi 500 resurser. Det är alltså mycket. Ja, vi har 1790. Där. Så den här videon börjar bli upp till 13 minuter. Ja. Ta över 9. Du ser det. Det kommer ta ett tag. Men ska jag sluta här? Ja. Hej då. Gilla prenumerera ifall inte ni har gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det bra. Hej då.